Nu har vi allt som gör oss redo för att redigera. En bra frukost och salta pinnar. Ja, det var kul att ni tyckte om Chasing the Elements videon så mycket. Det var jätteroligt. Och kolla, det är sol. Åh nej. Varför ska det vara bra väder när man inte får vara utomhus? Som att gå i skolan. Nej. Fast man inte går i skolan. Man sitter och arbetar. Men det vi gör nu, det är vi gör skidfilmer för andra företag, inte för oss själva. Nu, idag i alla fall, kommer vi visa hur det ser ut när vi verkligen sätter oss en sån här dag och redigerar hela tiden. Nej. Alla knep för att liksom hålla oss vakna och drivna. Det första drivet är beslutsamhet och salta pinnar. Ja, det är det faktiskt. Sen när depressionen kommer, men, och sen så får här, ni se vad vi gör. Det här är typ min viktigaste grej. En vecka klockan som jag ställer in, så den ringer när jag ska äta. Utan den, så, alltså, då försvinner jag in i datorn. Sen så är klockan typ 6 och va. Så sitter man så här. Och så säger jag klockan är 6. Okej, okay, jag fortsätter en timme till. Och sen bara, men gud, jag har ju inte ätit lunch eller middag. 3, 2, 1, kör! Åldern är från. Det är för mycket sol som kommer in. Men hjälp den här. Det finns ingen spik här, den är där borta. Det är för mycket ljus här inne, så jag ska hämta gardiner. Ja, men det är helt sjukt. Nej! Nej! Fasen vilken dålig hammare. Det här känns ju bara riskabelt. Åh, fuck sake. Okej, nu klarar vi det. Så. Klipp. Var är datormusen? Ja, allt är där nere. Jag hämtar det. Ja, nu är klockan. Du ser, Karin, nu har vi glömt lunch. 12:45. Då är frågan, ska vi börja laga mat nu eller ska vi vänta en halvtimme? Jag tycker vi väntar. Nej, jag ska klippa lite till och sen kan vi börja. Oskar, du har glömt bort, vi måste äta mat nu. Ja, men nu börjar vloggen. Ja, men nu måste vi äta. Nej, men kom. Nu är det matlagningsdags. Jag ska äta tacos. Jag ska också äta tacos. Det är det vi åt igår också. Ja, vi åt tacos igår till lunch och vi äter det idag igen. Men Elis, öppna kylen. Det är trickshot time. Nej. Hej och välkommen till Eriks kockprogram. I dagens program ska vi laga kycklingtacos. Och det är väldigt viktigt att man har rätt kyckling från Kina. För om du har svensk kyckling så är det inte bra för miljön. Nu har jag skärt upp kycklingen. Och då gäller det att välja rätt panna. Och man kan inte ha en sån här plåtburk. Utan man måste ju ha en sån här. Eller vänta, det är nästan bättre att ha den här. För det är bra att tjockt lager kyckling. Så att så att kycklingen längst under på yta. Och kycklingen längst sluta skratta Elis! Och kycklingen längst över blir lite moisty. Så man får två typer av kyckling. När elden är igång så lägger man ner pannan. För annars kommer ingen värme på pannan. Så väntar vi en liten stund till pannan blir varm. Och sen lägger vi i smöret. Kör! Nu har vi bråttom för nu håller vi på att smöra upp i tänder. Oj, se pannan väntar. Bara ner här, kolla nu. Åh, lite eldsprut, kolla här. Det betyder att det är mästerkock här. Då måste man ta det lugnt i köket. Man får inte bli för upphetsad. Och så kryddorna såklart. Vad har vi för kryddor? Jo, vi har salt. Peppar. Och det är det jag brukar ha. Det behövs inte så mycket mer. Sådär ja. Och nu är det bara låta kycklingen möra in sig och gojsa och få en fin yta. Oj. Jag skulle inte smaka, jag skulle kolla om den var klar. Och nu när maten är klar är det bara servering kvar. Så nu får ni se hur tallriken ser ut
nu? Ja. Då var kycklingen klar. Tillbehören fanns inte hemma, så det blev kyckling och isbergssallad. Men gott är det ändå, för det är ju jag som har lagat det. Klart slut för Erik kocken. Det är allt. Jag kommer ihåg, igår letade jag Oskar efter ljud. Men proffset här, va? Kolla här. Lyssna på det här. Va? Håkan, du kan göra låt. Jag försöker redigera här. Kommer tillbaka. Vad gör du nu för någonting? Jag försöker hitta en låt. Man får inte använda Spotify-låtar ju. Så vi måste hitta så här budgetlåtar som vi har råd med. Jag orkar inte! Erik, jag kan höra på din ton att det går... Nej, det går inte som jag vill. Vad är problemet? Det tar längre tid än vad jag vill och jag vill inte sitta så länge. Det är problemet. Jag vet hur jag vill ha det, men om jag vill göra det så kommer jag att sitta här till klockan 12 i natt. Och känns som, ja. Vill du ha salta pinnar? Ja. Salty pins. One special order for salty pins. Tack. So I'm such a good friend, I will provide my friend with water. Här, kolla, det är den vatten i den här. Kolla här. Jag vill inte se. Nej, men grabbar, mina bilen är pallade nu, så jag tar nog bilen. Ja, Jakob, ta bilen nu. Jag bara tar bilen nu. Vad gör en 16-åring på en vanlig vardag? Vad sa du? Jo, den äter hallon med, vad har du? Grädde. Är det gott? Ja, det här är min typ av smoothie, för jag hänger mjölk hemma. Jaha. Och den kollar också på South Park. Nu ropar din bror. Vad är det, bubben? Tjena, Oskar. Titta här. Om jag klickar på E, det blir ett L. Klickar jag på radera, det blir ett jävla kommat. Och så enter, det är O. Okej, men det där är väldigt konstigt. Ja, vad gör jag då? Då får du hämta tangentbordet som ligger i garaget. Eller Elis tangentbord. Men använd aldrig tangenterna. Du har ju alla verktygen där. Ja, men ska jag sitta med utan tangentbord och redigera? Jag måste ju ladda ner låtarna, det är det. Epidemic Sound. Nej, jag tror... Kaboom! Oj, voice over! Voice over, bitch. Snyggt där, men jag hämtar ändå ett tangentbord åt dig. Redigeringen idag har gått riktigt bra ändå. Även fast det har varit många motgångar så har vi tagit oss en lång bit. Skivfilmen är faktiskt snart klar. Ja. Om 3 timmar. Nu måste vi tända för det blir så mörkt. Så det känns som att vi har varit här i 2 jävla veckor. Men det var 2 dagar, tjej. Det var 2 dagar. Alltså förstår du om vi hade suttit? Om vi hade suttit på riktigt 2 veckor och redigerat? Fy! Alltså om vi ens hade klarat det, eller om vi hade bara så här totalt gett upp. Det kanske blir så att det blir en vana. Att man bara... Ja, man bara så här, tappar... Man tappar livet. Ja, man tappar meningen med livet. Man bara så här... Så här är det jag gör. Ja, men vi fortsätter redigera då. Tack och hej leverpastej. Kul att ni tittade. Men varför ska ni prenumerera? För vi är världens fucking bästa YouTube-kanal.